rövare, alltså snappare, att snappa bort, schnappen på tyska. Rånare, rövare, plundrare, snapphanar. De opererar över hela det östdanska området, från Blekinge i öster till Halland i nordväst. Men centrum kommer att ligga i det som idag kallas Snapphanebygden, Göinge härad i norra Skåne. Längs gränsen mot Småland och Sverige. Frågan om vilka som var snapphanar och vilken betydelse de hade har orsakat häftiga debatter i 300 år. Den svenska kungamakten på 1600-talet valde att klassa dem som förbrytare och fredlösa terrorister utan mänskliga rättigheter. Man kan säga att det finns ursprungligen tre stycken olika typer av människor som svenskarna klumpar ihop under benämningen snapphanar. En grupp är vanliga bönder som gör sin plikt, som går man ur huset för att värna bygden, ett vanligt bonduppbåd. De kallar svenskarna för snapphanar. Sen har vi en annan kategori som är ordinarie delar av danska armén. Friskyttekompanier, gränsdragoner, alltså unga män som vill kriga och som är någon sorts hemvärnsfigurer skulle vi kalla dem idag. Och de får lön, får såld av danska staten. De har en befälhavare som är utsedd av kungen. Men de ser ut som vanliga bönder och blir kallade för snapphanar de också. Och sen har vi den tredje kategorin som är den som blir mest omtalad. Och det är de rent kriminella elementen. Tiggare som måste röva och plundra för att överleva. Bilden av snapphanarna, eller friskyttarna som de kallade sig själva, har växlat under seklerna. När den svenska nationalkänslan spirar är de skurkar. Och när provincialismen är på modet blir de martyrer som offrades på den kungliga slaktbänken. Författare som Vilhelm Moberg och historikern Alf Åberg har skildrat dem i böcker. Och i en film från 40-talet spelar Edvard Persson en fridsam bonde som blir snapphane för att rädda sin son. Volan, volan, du skånske man, ej krig och fejd och rycka an. Rycka an. Och bössor är hon för handen. Och bössor är hon för handen. Se knäktar och ryttare vinna stor pris med vapen och värja på krigiskt vis. Hos oss i det skånska landen. Hos oss i det skånska landen. Som smålänning har jag ju naturligtvis ett förhållningssätt till snapphanar som man exempelvis inte skulle återfinna i Skåne. Att hossorna hans blir tomma. De är ju banditer helt enkelt. De utövar utpressning, de anfaller bönder och så vidare och så vidare. Man brukar väl ofta titulera dem en form av gerillakrigare eller partisan. Det gör man ju. I modern jargong skulle man säga det. Det är många historiker som är emot det, för det ordet fanns inte på den tiden. Men det är alltså vad vi skulle säga, en sorts partisaner och gerillakrigare. De var förmodligen inte särskilt många. Men så fort det blir krig så fylkas det alltså fler omkring det här. Och naturligtvis har man försökt att ge sken av att de slogs för den goda saken, så att säga. Eftersom segraren skriver historien kan det vara svårt att få en verklig bild av vad snapphanarna gjorde, bara med information från svenska arkiv. Protokoll från rättegångar har försvunnit och rapporter är starkt färgade av 1600-talets krigspropaganda. Men här i Riksarkivet i Köpenhamn finns information som talar emot den officiella svenska bilden av snapphanarna, som skurkar som bara rövar för egen vinning. Omkring 1000 snapphanar från Blekinge, Skåne och Halland finns registrerade i brev och antagningslängder. Det finns ett tusentals rapporter inne i Köpenhamn från de här killarna. De var ju inte såna här, vad ska man säga, Robin Hood-typer som var laglösa, som levde vilt i skogen bara, som tog från de rika och gav till de fattiga. Vissa har ju sagt att snapphanarna gav sig på båda sidor. Både svenskar och danskar, de ville bara ha pengar och så. Eller att de var fattiga bönder som bara ville klara sig. Men det var alltså
åtminstone en del av dem som var registrerade i Köpenhamn, de här rullarna som Stefan har. De var alltså betalda av staten. Även om de var missnöjda då med det de fick, så fick de betalt av danska staten. Och de hade rätt till logi och underhåll under vintern och få sin lön och få sin mat. Mm. Så att de var ju den sorts militär. Det rör sig som ganska gedigna, långa listor, många av de här. Och hela den här packen då innehåller de olika friskyttekaptenernas mönstringsroller som de har lämnat in. Det var så, man ville bli friskytte så fick man samla ihop, om man själv skulle vara ledare, så fick man samla ihop mellan 20 och 50 mer eller mindre kompisar eller killar man kände som gärna hade erfarenhet av skytte eller till och med varit soldater innan. Så åkte man in till Köpenhamn och gick till då generalstaben. Här har vi då en mönstringsrulla på Eskil Nilsens kompani. Och här har vi ett exempel på att här står deras hemort också. Exempel nummer ett som gemen står då Bent Persen ifrån Gälleby. Och nummer två Olle Jensen från Hoby. Och sen har vi då folk från Görlöv, Kullen, Svinalt. Bönderna i det gamla Östdanmark hade väldigt olika livsvillkor. I södra Skånes slättland regerade den danska adeln från magnifika slott som Marsvinsholm och Trollenäs. Bönderna här var närmast livegna och arbetade på åkrar och gårdar i det som då var Danmarks bördigaste område. Om man istället bodde i norr, i skogsområdena vid svenska gränsen, hade man det ofta ganska fattigt. Men man hade en egen gård. Man styrde sitt liv långt ifrån centralmakten i Köpenhamn. Man var mångsysslare och expert på att överleva i en tid när plundring hörde till vardagen. Det var därför inte så konstigt att det var här, i Göingebygden och längs Hallandsåsen, som motståndet mot den svenska krigsmakten blev som starkast. Skogen var också förutsättningen för gerillakriget med täta snår och skyddade gömställen. Den fungerade bäst på sommaren eftersom den mest bestod av lövträd och framförallt bok. Myter och legender berättar idag om att grottor och skrevor varit tillhåll för snapphanar. Rakt igenom skogen gick vägarna som den svenska militären använde för att transportera mat och materiel till kriget. Från skyddade platser och ensliga gårdar gjorde snapphanarna snabba utfall och försvann därefter in i skogen igen. Vintern 1658 ställs allt på sin spets. Karl den tionde, som var en krigisk kung av Sverige, hade efter några år i Europa vänt norrut. Danmark hade återförklarat Sverige krig. Med hela sin armé tågade han via Jylland och isen över Stora Bält till Själland och den danska huvudstaden. Köpenhamn lyckades han inte inta, men i freden som förhandlades fram i Roskilde tilldömdes allt land öster om sundet Sverige. Dokumentet med danske och svenska kungens sigill förvaras på Riksarkivet i Stockholm. Utan att invånarna i Skåne, Halland eller Blekinge hade varit särskilt berörda av det senaste kriget tillhörde de plötsligt det land vars krigsmakt ägnat nästan två sekler åt att plundra dem. Är det inte så länge sedan att en dansk